Den här lite grötrimsaktiga avslutningen knåpade jag på i natt när jag inte kunde sova. Och den heter Vad säger man? Vad säger man efter drygt 5 år? Hej då, jag går. Samtidigt som det hela tiden rinner en tår. Vad säger man till så många fina vänner? Hoppas att jag inga broar bränner. Ni vet alla precis vad jag känner. Vad säger man till Nyhetsmorgons publik? Tiden med er har varit unik. Och den har gjort mig upplevelsemässigt väldigt, väldigt rik. Och vad säger man avslutningsvis till morgonkompis nummer 1? Att skiljas från dig, det blir inte lätt. Till det Paula Eby, du har verkligen alla rätt. Tack. Mm-hmm. Tack så mycket. Vi festar lite. Kan vi få en bild på Bingos tröja? För den saknar. Alltså, ja, jag hade, nu har vi inte tid att prata om det här, men egentligen så skulle man kunna säga väldigt mycket om Peter. Men vi gör så här att istället för att prata med en massa darr på rösten, så gör vi så att vi tittar på några klipp från den tiden som har varit. Såg hon? Niklas, Paolo vill ha en kyss om det är gott. Det är, så började vi dagen. Peter, jag måste få höra. Får man ångra sig eller? Yeah! Gud vad roligt. Är det någon som ska klippa sig så är det väl ändå du. Eww, han klippt! Men är han bara, har de tagit in honom speciellt bara för den här intervjun? Så här ska det vara då på något sätt. Inledningen här vi och sen trycker jag ifrån. Du håller i mig, jag kommer runt upp med hållningen. Oj, ut med rumpan. Och sen in ihop, så lite fint. Och inte mot granen. Inte julgransplundringen. Kan du köra tillbaka oss till TV4? Dra gärna på blåljusen och låt ganska mycket. Så kan ni få åka med här nu. Titta bra, stilla bra. Snyggt. What's it like mentally carrying a lethal disease? It's the great thing about Pro 140 is you're not reminded every day. Vi kör. Peter, djupt andetag. Och andas ut. Undrar när han ska sticka. Ja, så flyttar jag på mig och så får du ta över då. Jag kör tricket som jag gjorde igår. Jag har försökt 40 gånger, jag lyckas aldrig. Ah, du är ett geni, Peter. Och hälsa. Det var jävla gris. Oj. Oh, där är ett klickmonster. Nej, snurra först. Här, så. Vi är strax tillbaka. Jag ber om ursäkt för frågan. Man ska ju fokusera på det positiva, så brukar jag jobba i livet. Men vad är du inte nöjd med? Vad är du mest missnöjd med under den tid du ändå hade vid makten? Aha, det sitter som berget. Där har jag varit med om förut. Får man hjälpa till med sånt här eller är det något brott? För jag tror att det är helt omöjligt. Sen kan jag sätta iväg, va? 1, 2... Och så kommer ett litet flygskär där, va? Wow! Sen går jag in i armarna på dig, Katarina. Så här gick vi upp ordentligt. Som man inte ser. Det där är ju bra. Alla håller inte på så här. Men jag tycker det är bra. Så där, ja. Du ska svälja ner en matsked, Karin. Ta det djupt bara. Vadå? Händer det? Vadå, vad är det som händer där inne? Han gjorde inte precis som hon. Nej, nu har den igen. Nej, men vad fasen. Lokala vädret.
Tack så mycket.